Tack Jesus. Härligt att se så många människor i kyrkan idag. Vi har vår avslutande söndag i vår predikoserie om Kolosserbrevet. Jag tänkte på det. Jag hörde en historia om en kvinna som gick till en djuraffär och köpte en papegoja. Hon var lite ensam så ville ha någon att prata med där hemma, så hon köpte en papegoja. Så hon köper den här papegojan och så går hon hem med den. Och så efter en vecka ungefär så går hon tillbaka till djuraffären och säger: den här papegojan pratar inte. Jag köpte den ju för att den skulle prata med mig. Men då säger de på djuraffären: men köp en stege åt den. Papegojan gillar att klättra upp och ner för stegar och det kanske motiverar den till att komma igång och börja prata. Så hon köper en stege, sätter in i buren. Och så en vecka senare så kommer hon tillbaka till affären och säger: den pratar fortfarande inte. Den går upp och ner för stegen men den pratar inte. Men då säger de på djuraffären: men köp en gunga åt den. Papegojan gillar att gunga fram och tillbaka så här. Så hon köper en gunga och går hem och sätter gungan i buren. Och en vecka senare så kommer hon tillbaka till djuraffären och säger: alltså den går upp och ner för stegen och den gungar på gungan men den pratar inte. Och då säger de på djuraffären: köp en spegel åt den. För papegojan gillar att spegla sig. Och så köper hon en spegel och går hem med den. Och sen en vecka senare så kommer hon och säger: papegojan är död. Och de frågar på djuraffären: men är det sant? Dog papegojan? Ja, det gjorde den, sa hon. Sa den någonting innan den dog? Ja, den sa: har de ingen mat på den där djuraffären? Och jag tänkte när jag hörde den där att det är lite grann som väldigt många människor lever sina liv. Vi har stegar och vi har gungor och vi har speglar, men det är inte alltid vi har mat. Vet du, Gud vill ge dig mat. Han vill ge dig mat ifrån sitt ord. Och Jesus säger att vi ska leva av varje ord som utgår ur hans mun. Amen. Så ska vi bara be tillsammans att den helige ande ska lysa i våra hjärtan och bara ge oss mat för den här dagen och för veckan som kommer. Herre, vi öppnar våra hjärtan och vi tackar dig att du lyser med din helige ande över ditt ord idag. Vi ber Herre att det här inte bara ska bli information utan uppenbarelsekunskap i våra hjärtan. Som leder fram till Kristus likhet i våra liv och en ännu större och djupare kärlek till dig. Tackar jag du, helige ande, är den som ger ordet levande för oss den här dagen. I Jesu namn. Amen. Om du har en bibel med dig får du väldigt gärna slå upp Kolosserbrevet kapitel 4. När vi har läst Kolosserbrevet tidigare nu, de här tre föregående söndagarna, så tillbringade vi de första två framförallt med att visa och läsa om hur Paulus talar om Kristus som centrum för våran tro. Kolosserförsamlingen, som jag sagt tidigare, var en ung församling. De hade just kommit till tro, de hade hört budskapet om Jesus. Men nu hade de också börjat höra ett annat evangelium, gnosticismen. Så vill säga till den här nya församlingen att ja, Jesus är jättebra och Jesus är jätteviktig. Men till tron på Jesus måste du lägga en rad olika saker. Och de första två kapitlen av det här brevet tillbringar Paulus med att stryka under: nej, bara i Jesus finns frälsning. Det finns inget annat namn, inget du kan göra för att förtjäna din frälsning. Inget du kan göra för att få Gud att älska dig mer. Du kan inte blanda ihop kristendomen med religion. För religion är människans strävan upp till Gud. Men kristendomen är berättelsen om hur Gud kom ner till oss. Och hur han lyfte oss upp och gav oss som utgångspunkt det som är alla andra religioners slutmål. Nämligen att vi är upprättade, vi är förlåtna, vi är Guds barn. Det är där vår vandring börjar. Och sen läste vi förra veckan i Kolosserbrevet 3 om hur den här sanningen att fullheten bor i Kristus och att Kristus bor i oss också vill ta sig uttryck i vår livsstil. Vi talade om hur Herren kallar oss att lägga bort vissa saker och att klä oss i andra saker för att bli en avbild av våran skapare. Att det som redan har skett och är en verklighet i vårt hjärta också behöver bli en verklighet i våran livsstil. Inte för att förtjäna frälsningen utan som ett uttryck för frälsningen. Kan vi säga amen i kyrkan? Det som Paulus nu gör i det sista kapitlet, ja, det är en massa hälsningar till olika människor här också. Det är inte speciellt långt. Men det är att han tar det här resonemanget ett steg till. De första två kapitlen handlar om Kristus i dig.
i ditt hjärta. Hur du kan leva i fullheten av hans seger. Det tredje kapitlet om hur du kan låta Kristuslivet synas i din livsstil. Och det fjärde kapitlet så om hur det här budskapet som har landat i vårt hjärta, som jobbar sig ut i vår livsstil, också ska gå ut i hela världen. Jesus, vårt uppdrag. Och det som Paulus då betonar när det gäller den här processen, att inte bara se sig själv i Kristus och inte bara börja leva Kristuslivet, utan också ge det vidare till andra människor och till andra folk. Det han betonar är att den processen måste börja med bön. Hela församlingen säger bön. Allt som har evighetsvärde börjar med bön. Allt som har evighetsvärde börjar med bön. Vi kan göra mycket i vår egen kraft. Både bra saker och dåliga saker. Men allt som har evighetsvärde, allt som består in i evigheten, föds i bön. Och det är det här som Paulus talar om i de verserna som vi gör som till huvudverser för den här dagen. Och det är vers 2, 3 och 4. Vi läser dem tillsammans. Kolosserbrevet 4, vers 2, 3 och 4. Var uthålliga i bönen. Vaka och be med tacksägelse. Be också för oss att Gud öppnar en dörr för ordet så att vi kan predika Kristi hemlighet, för vars skull jag är fängslad. Be att jag talar som jag bör när jag lägger fram dem. Den. De här verserna ger oss 5 stycken uppmaningar till bön. 5 stycken grundelement i vår bön som tillsammans ger en slagkraft till bönen. Och det här skulle jag vilja att du skriver ner. Så att du har med dig det här från det här, den här gudstjänsten. Så att du kan tänka på det mer. Så att ni kan prata om det i hemgruppen. Och bara komma tillbaka till de här sakerna. För det finns en sprängkraft i de här verserna. 5 olika element som tillsammans skapar en andlig slagkraft i våra böner. Inte bara i de böner som gäller våra egna behov, utan också de böner vi ber för andra människor, för länder, för städer och för evangeliets genomslagskraft. Och det första som jag vill tala om här då, som Paulus börjar med, det är be med uthållighet. Var uthålliga i bönen. Kolosserbrevet 4 och vers 2. Be med uthållighet. Har du lagt märke till att olika böner verkar ha olika tidtabeller? Ibland så ber du och så kommer bönesvaret på en gång. Det var nästan så att, har du varit med om någon gång att du fick ett bönesvar innan du ens hann be? Du bara insåg att du hade ett behov och så pang! Så mötte Gud det behovet och du inser, hjälp, jag hann ju knappt be för det här. Det är ju de böner vi gillar allra mest. Eller de bönesvar vi gillar allra mest. Eller hur? De gick i mål innan de ens hade startat. Jag kommer ihåg för ett antal år sedan. Det här är en sån galen historia. Att jag är så glad att Maria är här. För hon kan garantera att den är sann. Annars skulle ni inte tro på mig. Men för ett antal år sedan så... hur många kommer ihåg en tv-serie som heter Macken? Ja, det igenkännande hum i församlingen. Macken, Galenskaparna och After Shave. En sån här märklig svensk serie full av konstiga vitsar och konstiga sånger. Och de är ju som de är, de här människorna som har gjort den här tv-serien. Men de kan skriva sånger som fastnar. Ibland vill man inte att de fastnar, men de fastnar ändå. Och jag kommer ihåg för många år sedan, jag och Maria hade sett ett avsnitt av Macken. Och så var det en sång där som hette Jag vill ha en synt, farsan. Och det var en kille då som skulle övertyga sin pappa om att han inte ville ha en bil när han konfirmerade sig, utan han ville ha en synt. Och så sjunger han så här galen sång, jag vill ha en synt, farsan. Och den där sången fastnade hos mig och Maria, så vi hade ett antal veckor när vi gick och nynnade på den där och sjöng den för varandra i köket. Och bara en sån här liten galen speciell sång då. Så. Och så en dag så knackade det på vår dörr. Och utanför står en man, du kommer ihåg, i 70-årsåldern med en synt. Och så säger han så här. Alltså jag bad i morse. Och Herren sa till mig. Att ni vill ha en synt. Och jag och Maria stod som fallna från skyarna. För vi hade inte bett om någon synt. Och vi visste inte ens om vi behövde den. Men
Så jaha, sa vi. Och så tog vi emot den här synten. Och så bar vi in den. Och så insåg vi på samma gång. Jag vill ha en synt, farsan. Jag vill ha en synt. Alltså vi skrattade så vi vrålade. Det är fortfarande för mig det yttersta tecknet på att Gud har den bästa humorn i hela universum. Helt och hållet otroligt. Jag tänkte, när änglarna sydde ihop koordinationen av detta, de måste ha skrattat så vingarna dallrade alltså. Här går vi omkring och sjunger, jag vill ha en synt, farsan. Och så kom, ja. Du vet, den sortens böner. När du inte ens har bett en bön och Gud bara svarar. Det är ljuvligt, eller hur? Men så är det inte alltid. Ibland dröjer bönesvaret. Och då är frågan varför? Varför dröjer bönesvar? Det finns jättemånga olika svar på den frågan. Och många av de svaren är fördolda för oss. Vi har inte all kunskap om hur det andliga fungerar. Det är lite farligt om vi är för snabba att sätta A, B, C och 1, 2, 3 vid allting i livet. För det finns saker som hör Herren till, säger 5 Moseboken 29. Vi vet inte allt, men vi vet några saker som gör att ett bönesvar kan dröja. En sak, det är att det pågår en andlig strid. Och vi får aldrig någonsin glömma detta, mina vänner. Vi får aldrig någonsin bli så intellektuella att vi glömmer bort att vi är mitt i ett andligt krig. Gud finns och djävulen finns. Änglar finns och onda andar finns. Och i Daniels boken till exempel så ser vi hur Daniel börjar be. Och dagarna går och veckorna går. Och så rätt som det är så kommer en ängel till honom. Och så säger ängeln så här. Daniel, från första gången när du vände ditt hjärta till att söka Gud har din röst varit hörd. Och jag har nu kommit för dina ordskull. Vilken härlig tanke det är att komma tillbaka till. Att även om du inte har sett fullheten, svaret på dina böner, så är din röst hörd från första dagen. Men sen säger den här ängeln att olika andefurstar stod honom emot. Och att det här gjorde en fördröjning från det att bönen hade gått ut till dess att svaret kom. Så andlig strid kan vara en av orsakerna. Men jag skulle vilja föreslå en annan orsak för dig som vi inte talar om så många gånger. Ibland är det Gud som står för fördröjningen. Ja, jag var mentalt förberedd på den där tystnaden i kyrkan. Låt mig förklara för dig vad jag menar. Hur skulle det vara om vi gick in på ett gym för första gången i våra liv, tränar för första gången i våra liv och går ut med bodybuildarmuskler från det gymmet? Hur skulle det vara om vi slutade gymnasiet och sen fick ett jobb och vi fick en månadslön på 60 000 kronor? Det skulle vara bekvämt. Eller hur? Men det skulle inte vara bra för oss. För någonstans så handlar det också om att processen är viktig. Det är inte bara målet. Det är inte bara det fullbordade, uppenbarade svaret som är det viktiga. Utan i processen, i väntan, i den pågående bönen så bygger också Herren in någonting av sin karaktär i oss som heter tålamod. Galaterbrevet 5 talar om att tålamod är en andens frukt. Och ibland så är processen bra för oss. Uthålligheten gör någonting med oss. Och det faktum att vi inte alltid får allt serverat i samma ögonblick som vi ber hjälper oss också att utveckla gudomliga karaktärsdrag. Kan vi säga amen? Det finns något av en trons äkthet som kommer av processen. Att vi ber och fortsätter att be. Att vi söker Gud och fortsätter söka Gud. Även när inte svaret kommer på en gång. Och det här är speciellt viktigt när vi talar om bön för större saker än våra egna behov. Gud behöver ett folk i det här landet som inte ger upp på Sverige. Bara för att vi inte har sett Sverige skaka av väckelse ännu. Hur länge ber vi? Vi ber i uthållighet tills vi ser det vi ser i våra hjärtan. Gud behöver ett folk som har tålamod. Det är därför han ger oss liknelser som den om änkan och domaren. Änkan som kom tillbaka och tillbaka och tillbaka. Tjatade och tjatade och tjatade. Detta sa han för att lära dem att alltid be med uthållighet. Paulus talar om detta. Ska evangeliet gå ut i hela världen så börjar det med att Guds folk ber med uthållighet.
Och även om det innebär att vi går till gymmet många, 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 många gånger. Även om det innebär att vi söker Herren många, många, många gånger. Så fortsätter vi. Och det är inte förlorad tid. För det är inte bara resultatet som är det viktiga. Utan också vad Gud gör oss med oss under resans gång. Kan vi säga amen? Det andra som Paulus lyfter fram. Det andra böneelementet som är så viktigt. Det är be med vaksamhet. Vaka och be, skriver han i Kolosserbrevet. Och det här kan man ju tolka på olika sätt. Man skulle kunna tänka att det betyder somna inte när du ber. Och det är ju bra att du inte gör. Men läser man de grekiska orden som Paulus använder här, eller som används, så betyder det inte bara somna inte, utan det betyder ordagrant be med öppna ögon. Ja, men det betyder ju somna inte. Ja, men det betyder mer än det. Be med öppna ögon. Du har två par ögon. Det här är det ena paret. Och här inne sitter det andra paret. När vi gick igenom Efesierbrevet i höstas så läste vi Paulus bön. Jag ber att han ska ge ljus åt ert hjärtas ögon. Så vad är det att be med vaksamhet? Be med öppna ögon, det är att när du ber så har du dina andliga ögon fästa på målet. Du ser någonting inne i ditt hjärta. Du tillåter Gud att ge dig en bild som är din målbild. Och vad är det för bild? Det är bilden av hur den här situationen ser ut när Gud är klar med den. Jag ska säga det en gång till. Det är bilden av hur den här situationen ser ut när Gud är klar med den. För om du bara ber utifrån det här perspektivet så kommer du att be deprimerat. För allt du ser är bristerna, allt du ser är behoven. Och så ber du så här, det är så här torktumlarböner. Det går runt men det blir bara torrare och torrare. Och det är inte vad bönen ska vara och därför behöver vi be utifrån ett annat perspektiv. Du behöver ta emot en bild i ditt hjärta om hur din situation ser ut när Gud är klar med den. Inte bara hur ser ditt äktenskap ut idag, utan hur kommer ditt äktenskap att se ut när Gud har jobbat igenom det. Inte bara hur ser dina relationer ut idag, hur ser din ekonomi ut idag, hur ser ditt företag ut idag, utan hur kommer det att se ut när Gud är färdig med det. Hur kommer Uppsala att se ut när Gud är färdig med Uppsala? Hur kommer Sverige att se ut när Gud är färdig med Sverige? Det är det som Herren vill måla upp som en bild inuti ditt hjärta. Det finns så många bibelord som talar om det här. Andra Korinthierbrevet 4:18. Vi riktar inte blicken mot det synliga utan mot det osynliga. Det synliga är förgängligt. Det betyder att det är tidsbegränsat. Men det osynliga är evigt. I Hebreerbrevet 11:26-27 talar Bibeln om Moses. Och det står om honom att han räknade Kristi vanära som en större rikedom än Egyptens alla skatter. För han hade blicken riktad mot lönen. Genom tron lämnade han Egypten utan att frukta kungens vrede. Han höll ut därför att han liksom såg den osynlige. Mitt i utmaningarna som Moses hade. Pastor för den gnälligaste församlingen i världshistorien. Så ser han någonting annat. Han har tillåtit Gud att öppna hans inre ögon. Och han jobbar mot ett mål som inte syns med de här. Men som syns med de här. Och det där vill Gud ge till dig också. Gåvan att be med vaksamhet. Att be med öppna ögon. Att ta emot en bild av hur din situation kommer att se ut när Gud är färdig med den. Det är utifrån det här som Gud talar till Gideon. I Domarboken 6. Han kommer till en tonårspojke som är livrädd för midjaniterna. Och har ett gigantiskt mindervärdeskomplex. Och så säger han så här. Herren är med dig, du tappre stridsman. Jag älskar den här församlingen. Du tappre stridsman. Och då kan man tänka sig, ljuger Gud? För det är ju inte sant. Nej, det är inte sant utifrån de här. Men det är sant utifrån de här.
Han talar till Gideon utifrån hur Gideon kommer att se ut när Gud är färdig med honom. Och redan från början så är det Guds perspektiv. Redan från början, långt innan det här är en verklighet. Det är samma sak när Herren kommer till Abraham i första Moseboken 15. Och han säger så här: du ska bli en fader till många folk, för jag har gjort dig till en fader för många folk. Du ska bli vad jag redan har gjort dig till. Det här det som redan har hänt här ska också bli en verklighet här. Det Gud har gjort dig till redan, det som är hans perspektiv, det som är hans bild av din situation, av ditt liv, av vilket problem du än har här och nu, det kommer att bli verklighet också för dina fysiska ögon. Och när du ber utifrån det perspektivet, ber med öppna ögon, då får du ett annat perspektiv på livet, ska jag säga. Då kan tron väckas i ditt hjärta. Det ska bli med mina barn som Gud har tänkt. Och när jag ber för dem så ber jag inte oj, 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 oj. Utan jag ser i mitt hjärta, de vandrar med Herren alla sina dagar. Åh, jag ser i mitt hjärta hur de bryter ny mark. Hur de inte bara överlever utan övervinner. Och hur deras generation bygger större församlingar än vi någonsin byggde. Ser större väckelser än vi någonsin såg. Och ser evangeliet bryta igenom som aldrig tidigare. Jag ber utifrån den bilden. Det är att be med vaksamhet. Att be med öppna ögon. Allt folket sa. Tredje elementet som Paulus ger oss i Kolosserbrevet 4. När han redan har talat nu om att be med uthållighet. Och så be med vaksamhet. Det är be med tacksamhet. Be med tacksamhet. Och jag ska inte tala så mycket om det. Jag har redan talat om det ganska mycket. Speciellt de här första veckorna som vi hade av den här terminen. När jag talade om att taket igår kan bli golvet imorgon. Och hur viktigt det är att du och jag positionerar oss rätt i förhållande till vårt förflutna och vår framtid. Kommer ni ihåg det? Tacksamhet bakåt, tro framåt. Tacksamhet bakåt, tro framåt. Tacksamhet är inte en känsla. Tacksamhet är inte en allmän inställning till livet. Tacksamhet, min vän, är en andlig kraft. Tacksamhet är ett andligt vapen. Tacksamhet leder till andlig frihet. Jona tackade Gud i fiskens buk. Jag brukar tänka på det. Jag kan visserligen ha problem, men jag har inte varit inne i en fisk. Det är en helt ny nivå av problem. Men även i en fisk under vattenytan så ligger Jona där inträngd bland fiskens innanmäten. Och tackar Gud. Säger tack Jesus. Eller tack Herre. Och vad händer när Jona tackar Gud i fiskens buk? Så spottar fisken upp honom på land. När Paulus och Silas, apostelgärningarna 16, tackar Gud i den innersta fängelsehålan, så öppnas alla dörrar och alla kedjor brister. Tacksamhet leder till andlig frihet och fysisk frihet för den delen. Varför? Därför att tacksamhet är porten in i Herrens närvaro. Psalm 100 och vers 4. Gå in i hans portar med tacksägelse. Åh, vill du ha mer av Gud? Snälla, säg ja. Vi tar om det där. Vill du ha mer av Gud? Ja, börja tacka honom då. Ja, men jag har inte så mycket att tacka honom för. Du lever, människa. Du lever. Börja där. Du lever, och inte bara det. Kristus lever i dig. Gud har gett dig en framtid och ett hopp. Du tjänar en Gud för vilken allting är möjligt. Tack Jesus. Och lär du dig tacksamhet, då lär du dig att dra ner himlen över din situation. Du lär dig att dra ner himlen över din familj. Och du lär dig att dra ner himlen över din stad och över ditt land. Låt oss aldrig sluta att tacka Gud. Åh, vill du bara lyfta dina händer där du sitter. Bara tacka honom en liten stund. Herre, vi prisar dig.
Åh Gud, i den här tiden som är så präglad av otacksamhet, Herre, så ber vi dig om nåden att aldrig någonsin sluta tacka dig. Och vi tackar dig i fiskens buk. Vi tackar dig i den innersta fängelsehålan. Vi tackar dig på höjden och vi tackar dig i djupet, Herre. Vi kommer in i dina portar med tacksägelse. Och vi tackar dig för andlig frihet, Herre. Vi tackar dig för själslig frihet. Och vi tackar dig för fysisk frihet, Herre. Tack att du alltid låter oss vara en församling präglad av tacksamhet. I Jesu namn. Amen. Folket sa amen. Det fjärde elementet som Kolosserbrevet 4 ger oss. När Paulus redan har sagt be med uthållighet. Därför att ibland så tar det tid och ibland ska det ta tid. När han säger be med vaksamhet. Be med öppna ögon. Be utifrån den bild som Gud vill ge dig av hur det kommer att se ut när Herren är klar med situationen. För det tredje, be med tacksamhet. Och ta de två sista punkterna nu, den fjärde och den femte elementet. Där går Paulus in mer konkret och visar oss just perspektivet av att be för städer, be för länder, be om evangeliets spridning som vi ber om här i kyrkan varenda gudstjänst. Det fjärde han stryker under är be om öppna dörrar. Be om öppna dörrar. Tack Jesus. Tack Jesus. Be att Gud öppnar en dörr för ordet. Det här är någonting som Paulus återkommer till gång på gång på gång. Vikten av att bara gå in genom dörrar som Gud har öppnat. I Apostlagärningarna 14 så talar han om att Gud har öppnat en trons dörr för hedningarna. Första Korinthierbrevet 16 säger han att en dörr står öppen för mig till ett stort och omfattande arbete. I andra Korinthierbrevet 1, när jag kom till Troas hade Herren öppnat en dörr för mig. Och här säger han, be att Gud öppnar dörrar. Vet du, det finns tre olika sorters dörrar i livet. Alla säger tre dörrar. En dörr är den sortens dörr som vi själva sliter upp. Genom våld eller manipulation. Ofta därför att vi är frustrerade. Och att vi inte har det där tålamodet som jag talade om från början. Vi vill springa snabbare än Gud. Och det är ungefär lika dumt som att ta tag i ett äppelkart i juni. Och börja dra ner det från äppelträdet. Hela äppelträdet kämpar emot det. Håller kvar det här karten. Grenen vill säga till dig, men det är inte tid för det här ännu. Och du står där och drar och drar och drar och drar. Så rycker du av karten till sist. Och så biter du i den. Och den är alldeles för hård. För du har tagit den innan det var tid. Och det smakar surt. För du har tagit det innan det var tid. Och så tänker du, vilket värdelöst äppelträd. Det är inte äppelträdet som är värdelöst. Det är du som är värdelös. För du gjorde visserligen rätt sak, men du gjorde det i fel tid. Du bröt dig in i en dörr som inte Gud hade öppnat. Du tog någonting innan det var moget. Och därför finns det ingen tillfredsställelse. Därför får du jobba mycket hårdare för att få loss det från trädet. Och därför smakar inte frukten lika gott när du äter den. Så dumt att vi håller på så. Springer in och öppnar den dörren. Ska slita upp den dörren och hålla på. Istället för att bara vänta in Herrens tid. Den andra sortens dörr som finns i livet är dörrar som djävulen öppnar för att få bort dig från Guds väg för ditt liv. De där kan vara luriga, för ofta ser den väldigt bra ut på håll. Men någonting skaver på insidan av dig. Någonting säger dig, även om den här dörren ser bra ut så är den inte rätt dörr. Jesus stod inför en sån dörr en gång. Johannes evangeliet kapitel 6. Han har just multiplicerat bröden och fiskarna som den här lilla pojken gav. Och så hade han delat ut det till tusentals människor. Och folket blev så fascinerade över det här miraklet att det liksom utbröt riktig extas. Och det står att när Jesus såg att de tänkte komma och göra honom till kung med våld, så drog han sig upp på berget alldeles ensam. Det där är en intressant vers. För Jesus skulle ju bli kung. Eller hur?
Det vet vi alla självklart vad det är hans destination. Men vägen till kronan gick inte via berömmelse utan via lidande och död. Så destinationen var rätt, men vägen dit var fel. Och plötsligt öppnas det en dörr som är mycket mer bekväm än den väg Gud har för honom. Han vet inom sig att vägen han behöver gå är korsets väg. Men här öppnade sig en berömmelsens väg. Och någonstans måste den tanken ha kommit i närheten av honom. För det står att han var frestad i allt. Här blir han frestad av berömmelse. Och någonstans kanske en tanke dyker upp där i utkanten av hans sinne. Kan jag gå den här vägen istället? Men han backar. Han går upp på berget alldeles ensam. Han går ut ur elektriciteten i den stora gruppen som står och ropar hans namn. Och han går upp på berget ensam med Herren. Och när han kommer tillbaka ner igen så är han så full av den helige ande att han inte ser när marken slutar och sjön börjar och han går rakt ut på vattnet. Tack Jesus. Fienden kan öppna dörrar för dig. För att få bort dig från Guds kallelse. Håll dig nära Jesus. Och inför varje större beslut i livet. Sök Guds ansikte. Fråga honom, är detta rätt? För det är inte bara rätt för att det är en fin lönecheck inblandad. Det är inte bara rätt för att det ser bra ut på utsidan. Det är rätt när Guds ande ger dig en inre sanktion. Jag kommer ihåg när vi började starta en ny generation för en massa år sedan. Och min stora utmaning i det läget det var att jag inte hade medarbetare och vi hade inte pengar heller. Så vi visste inte riktigt hur vi skulle få det här att funka. Och så plötsligt ringer en kille från Alingsås som jag aldrig någonsin har träffat. Och han presenterade sig och sa vad han hette. Och så sa han, Herren har talat till mig att jag ska komma och arbeta volontärt heltid med dig. Jaha. Och så kom han och så satt vi där och tittade på varandra. Jättekonstigt. Vi hade aldrig sett varandra tidigare och nu skulle vi börja jobba tillsammans heltid. Men i takt med att veckorna gick och vi började jobba ihop så berättade han om processen som hade föregått det beslutet. Han hade jobbat i ett stort svenskt företag. Och så hade han fått den här kallelsen, den här känslan, ingivelsen. Att han ska komma och börja jobba volontärt, oavlönad på ny generation. Exakt samtidigt. Så har hans företag av sig och säger, vi skulle vilja ge dig en chefsutbildning i våran koncern. Vi vill skicka dig till Frankrike och investera miljoner i dig för att ge dig en fantastisk utbildning så att du sen kan komma tillbaka och bli en topptjänsteman i vårat företag. Ett nationellt välkänt företag. Kom exakt samtidigt! Vad är det för någonting? Det är en dörr, men inte en dörr som Herren öppnade. För det är bara inte vittnesbörd i hans ande. Så han hörde av sig och svarade företaget och sa tack men nej tack. Och de kallade ihop ett styrelsemöte och kallade in honom. Och så sa de så här, du begriper inte. Vi tror på dig. Vi vill headhunta dig. Vi vill ge dig en utbildning som är i världsklass. Du kommer att tjäna så mycket pengar. Och han står där och säger tack men nej tack. Men vad ska du göra då? Jag ska jobba på någonting som heter ny generation. Hur mycket betalar de? Han säger ingenting. Och då säger de så här i styrelserummet. Nu måste jag tänka på, den här killen är 21 år vid det här tillfället. Då säger de så här. Säg vad du vill ha i månadslön. Och vad du än säger får du. Och han säger så här. Ni förstår inte. Om jag kan hjälpa en enda människa att få tag i det jag har fått tag i genom min tro på Jesus, så är det mycket mer värt än vad ni än erbjuder mig i månadslön. Och där sitter cheferna i sina Armani-kostymer och börjar torka tårarna så här. Och säger, det skulle finnas fler som du i världen. Och han går ut därifrån glad, fri och levande i sitt hjärta. Inte fångad av en dörr som visserligen skulle betala mycket pengar. Men inte vara i linje med Guds plan. Vet du vad, jag är mycket hellre i ett ödehus långt ut i periferin. Men i mitt i Guds plan. Jag sitter på någon högavlönad post någonstans. Men är utanför Guds vilja.
När djävulen öppnar dörrarna, gå vidare, gå förbi. Gud har någonting bättre för dig. Och det är den tredje sortens dörr. Det är de dörrar Gud öppnar. Och det finns inget vackrare än när Gud går före. När du ber och söker honom. Herre, öppna dina dörrar för mig. Och så gör han det. Och så plötsligt inser du att du sitter någonstans. Du står någonstans. Du befinner dig någonstans. Och du undrar, hur hamnade jag här? För du vet i ditt hjärta att du trängde dig inte in. Du manipulerade dig inte in. Du bröt dig inte in. Utan Gud öppnade en dörr när det var rätt tid för det. Och äpplet föll ner i din hand och smakade alldeles underbart. Kan vi säga amen? Och det här leder oss till den sista punkten. Om lovsångarna kan komma upp här så ska vi gå in för avslutningen av Efesierbrevet. Eller förlåt, Kolosserbrevets fjärde kapitel. Jag har talat om att be med uthållighet, be med vaksamhet, be med tacksamhet, be om öppna dörrar, både i våra egna liv och för evangeliet. För bara 3 veckor sedan så fick jag en sån här riktig öppna dörrupplevelse. Det var ju när vi var på National Prayer Breakfast i Washington. Och jag står och håller ett föredrag, dels om att vikten av att stå upp för Israel och dels vikten av att stå upp för araberna, för flyktingarna. Och jag tänkte, hur i all världen hamnar jag här? Senatorer och kongressledamöter och ambassadörer och you name it. Och jag vet att jag inte manipulerat mig fram till den här platsen. Jag har inte knackat på en massa dörrar, delat ut en massa visitkort. Utan plötsligt bara står man där man står, därför att Gud har öppnat en dörr. Vi kliver in i Nordkorea nu. Varför det? Det var inte för att vi kunde tränga oss in eller manipulera oss in. Men därför att Gud öppnade en dörr. När tiden var inne sände han sin son. Jesus kom i rätt tid. Och det här med att öppna dörrar handlar om timing. Så otroligt mycket. Om att vi vandrar fram bedjande och känsliga i vårt hjärta. Och vi tar rätt steg i rätt tid. Det är så vi ser genombrott. Den där sporthallen står där. Arenan. Och den står där för att Gud öppnade en dörr. Och i slutänden, i allt det vi har gjort i vår församling och i allt det vi ska göra, så kommer vi aldrig någonsin att komma till en plats där vi kan berömma oss av oss själva. Av vår egen duktighet. Inte ens av våra böner eller vårt givande. Allt det vi har, allt det vi ser och allt det som ligger framför handlar om att Gud öppnar en dörr. Och som det står i Uppenbarelseboken 3:8. Jag har ställt en dörr öppen för dig som ingen kan stänga. Det är det som är karaktäristiskt för dörrar som Gud öppnar. Människohänder kan inte stänga dem. De förblir öppna. Det femte och sista som Paulus talar om att vi ska göra. Ett element som vi ska lägga in i våra böner. Är be om rätt ord i rätt tid. Be att jag talar som jag bör, säger Paulus. Be att jag talar som jag bör. Och här är det viktigt att komma ihåg det som jag har predikat om tidigare. Att Guds ord, det finns många olika grekiska ord och hebreiska ord också. Som översätts med ord bara i svenskan. Men det finns 2 speciella ord. Det ena är logos och det andra är rema. Logos betyder Guds skrivna ord, det allmänna stora ordet, summan, helheten av Guds ord. Alltid sant, alltid starkt, alltid inspirerat av den helige ande. Det här är logos. Allt är Guds ord. Allt är levande. Allt är ett svärd som vi kan använda. Men så finns det också ett annat ord som heter rema. Och rema är Guds uttalade ord. Det är ett ord som uppenbaras just här och just nu, för ett speciellt syfte. Det är när ett logosord hoppar ut ur Bibeln. Och vi känner i våra hjärtan att det här är speciellt viktigt just nu och just här. Det kanske inte var det för 5 år sedan. Det kanske inte kommer att vara det om 5 år. Men nu och här är detta ett ord som Herren ger. Och som är viktigt att vi tar till oss. För några år sedan fick vi ordet se, jag gör allting nytt. Till exempel. Som ett rema ord till oss. Och det här är också en bön som Gud vill att du ber för ditt eget liv. Att dela de ord som Herren vill att du ska dela. Att möta de människor du kommer att möta under den här kommande veckan. Och ha rätt ord i rätt tid för de människorna. Jesus var inte en papegoja.
Han gick inte omkring och sa exakt samma sak till alla. Han möter Nikodemus i Johannes kapitel 3. Och möter honom på ett visst sätt. Därför att Nikodemus har speciella behov. Han är fångad i vissa tankemönster. Och Jesus använder vissa speciella ord för att låsa upp det som Nikodemus är inlåst i. Och i nästa kapitel, Johannes 4, möter han den samaritiska kvinnan. Och han möter henne på ett helt annat sätt. Med helt andra ord, med en helt annan ton. Men just det hon behövde höra. För att hennes hjärta skulle låsas upp för evangeliet. Och det här är någonting som Herren vill att vi ska leva i. Rätt ord i rätt tid. Herre, de jag möter den här veckan, låt mig tala rätt ord i rätt tid. Låt mig tala rätt ord till mina barn. Låt mig tala rätt ord till mina kollegor. Låt mig tala rätt ord till mina släktingar och vänner. Gud, av allt det som är logos, allt det som är uppenbarat, allt det som är sant, hjälp mig här den här veckan att hitta just de nycklar som låser upp varenda dörr som jag står inför. Som hjälper och uppmuntrar och styrker varenda människa som jag har runt omkring mig. Och det här är någonting som Paulus talar om, att vi ska göra som vår livsbön. Dels personligen, var och en av oss som individer, men också som församling i den här staden. Tror att Gud vill att hans rike ska spridas i Uppsala den här veckan? Kan vi säga amen? Så mycket av det handlar om att vi går ut från den här kyrkolokalen den här söndagen med en bön i våra hjärtan. Herre, öppna dina dörrar och låt oss tala som vi bör. Låt oss tala rätt ord. Låt oss tala nåd där nåd behövs. Låt oss tala uppmuntran där uppmuntran behövs. Låt oss tala förmaning där förmaning behövs. Tröst där tröst behövs. Låt oss inte vara tysta. Och låt oss heller inte bara gå på repeat som någon sorts maskin. Utan låt oss vara din organiska levande församling som går ut i hela världen och talar ord som löser och som ger liv. Kan vi säga amen?